Här har vi lite 16 mm. Svartvitt 4310. Vi inventerar. Det är väldigt viktigt i våra butik att veta exakt vad man har i lagret. Två rullar svartvitt 16 mm 4310. Två rullar svartvitt 16 mm 4310. Men ni inventerar ju samma film hela tiden. Ner i källaren med dig. Då ska vi se. Titta här då. Svartvitt film. Johan och jag kämpar vidare med att försöka bli bättre fotografer. När vi är på semester tar vi massor av bilder. De ser ofta rätt härliga ut, men det blir aldrig så där maxat som det blir i resereklamen. Hur gör de? Vad retuscherar de bort? Det tänker vi ta reda på. Jag har fixat lite. Du? Det fanns bara en hallongrotta kvar. Men ta den du. Nej, nej. Nej, ta den du. Du, den är din. Det är din hallongrotta. Du får den, riktigt. Jag vill inte ha hallongrottan. Ta den. Är du säker? Jag är 100% säker. För jag tar den. Ta hallongrottan. Du blir inte arg? Jag blir inte arg. Ta hallongrottan. Ja, dåligt det blev. Ja, jävligt dålig stämning. Kolla här då. Zanzibar. Ja. Östafrikas pärla. Här har vi varit två gånger. Freddie Mercury är född på Zanzibar. I Stone Town. Det här är fint. Jättefina stränder. Det kan man inte utläsa av de här bilderna. Man ser ett ankar och en båt och lite strand. Och nej, men lite så mysiga. Lite himmel i den överexponerade bilden. Facebook-skrytbild. Den här tycker jag är mycket finare. Ja, säger ju något. Det är en fin bild, men där var det inte så mysigt. Där var han sjuk. Han hade liksom 42 graders feber. Så han kräktes efter det här. Varför fotograferar du inte det? Det hade man velat sett. Det kan man inte göra. Ditt barn kräkas. Det är ingen 40 graders feber. Men semesterbilder är... Det här är semesterbilder. Sanningen. Semesterbilder är inte att man... Sanningen. Jag förstår. Men semesterbilder för mig är inte att man plåtar liksom kaosiga hotellrum och bråk med frun och pappa är full och kanske ska betala notan. Så det har man inte. Man vill ju ha med hela spektrat av nej, resan. Det vill man inte. Hela buketten och känslor man selektivt väljer 10% isbergets topp. Nej, men alltså, semesterbilder för mig det är minnesförstärkare. Jag har inga som helst anspråk. Det här är min favoritbild. Jag har inga anspråk på bilden rent fotografiskt. Utan det här är bara för att komma ihåg en vacker... Jättetråkig bild. Faktiskt lullig. Det här är i Cancun i Mexiko. Jag har bott på sånt där all-inclusive-hotell. Det här är min 14:e gin och tonic. Och jag var på... Klockan är 10 på morgonen. Ja, kanske. Det är som morgonljus. Men jag tänkte så att när jag tittar på den här, det blir alldeles varm inombords. Men då vill jag säga så att mina semesterbilder är mer för att sälja in. Ja. Dina är mer för dig. Ja, jag kan också... Den här har vi hängande på väggen hemma. Den är ju för alla. Jo, men det är ju ändå din familj. Jag menar, ja, den här tycker vi alla om att titta på tillsammans. Vi hade en underbar resa tillsammans. Här då, om man tittar i resebyråer. Det här har jag tagit ut några såna här generiska bara semesterbilder som finns i så här kataloger och sånt. Då är det mycket sånt här. Närbilder. Och kommersiell du är hela tiden. Ja, men jag bara, det är intressant där, för när man gör katalogbilder då vill man inte ha med för mycket människor. För då kan man koppla ihop det. Okay. Det. Utan då ska det vara så generiskt som bara möjligt. Det här är känslan. Så det känns man vill bli lurad. Ja, precis. Det här vill man se. Man vill, om man åker till liksom Grekland så vill man inte se arbetslösa greker som går runt och har jobbigt. Utan man vill ha det liksom... Det ska vara blått hav med vita husen och massa retsina och sådär. Så, du menar att man ska fotografera med enorma skygglappar? Ja, men det är det man vill se. Men det är precis det. För när du åker iväg, då fotar du sånt här. Ja, det här jag gör ju det. Jag tycker om sånt. Ja, de är jättefina de här. Tack. Men du säljer inte drömmen. Du måste sälja drömmen, Johan. Du måste sälja drömmen. Lyssna här. Jag säljer sanningen. Det här är ditt uppdrag nu. Jag ska skicka iväg dig på en semesterresa till Rhodos. Tackar.
Alltså, du ska få ett vanligt klassiskt svenskt standardhotell som du bor på, men du ska sälja in det som om att det är Shangri-La. En bild som bara får mig att tänka, oj, varför har jag inte åkt dit för? Så du vill att jag ska ljuga? Nej, jag vill att du ska vara selektiv i vad du berättar. Det är så man gör liksom. Det här är en bild och det här är en annan bild, fast det är på samma ställe. Mm. Du ska bara beskära den rätt så att jag kommer dit så kan jag inte kunna säga så här. Nej. Här har de ljugit. Jag förstår. Utan, om det är en motorväg utanför hotellet så kan jag ta... Du kan välja att inte visa. Då vet jag vad du ska få göra. Ditt uppdrag blir att följa med mig till Rhodos. Vad gullig du. Mm. Ropa inte hurra igen, för jag tänkte nämligen att du ska ta en kontrast till min bild. Jag kände på mig det här liksom. Du ska ta den andra sidan. Jag fattar. Baksidan. Sophögarna, knarkarna. En kontrastbild som absolut inte kvalar in i någon sån här reklamkatalog, och inte heller skulle någon resenär kunna tänka sig läggas upp det på Facebook. Det ska också vara en sida av Rhodos. Men det är väl så att tillsammans då så visar vi kanske båda sidorna av samma ord, av myntet. En mer komplett bild av Rhodos. Ja. Och då ska jag inte då ta den här. Den här bilden får absolut inte komma tillbaka med. Nej. Så då är det Rhodos för båda. Mm. Då syns vi i Arlanda Terminal 5 i baren. Ta en jävel innan vi åker. Ta vi en sån där flyg... Du kan behöva ta vaccin också innan du åker. En person som har blivit känd för sina turistbilder är min idol, den brittiska dokumentärfotografen Martin Parr. Han har skildrat semesterfirare under flera decennier. Parr porträtterar en helt annan värld än den vi brukar se i resebolagens säljbilder. I guess I like the fundamental idea of the mythology of a place. When you actually get there, the reality is quite different. So this is something that lends itself very well to exploring through photography. So as tourism becomes bigger and bigger, the need to sort of record this becomes bigger and bigger. Tourism is the biggest industry in the world, and therefore a critique of it is absolutely vital. Men att ta den här typen av fotografier är inte helt okontroversiellt. I samband med fotosviten The Last Resort från 1986, en rad bilder tagna från brittiska New Brighton, så blev han anklagad för att vara en överlägsen arbetarklassexploatör som hänsynslöst visade upp människor från deras allra sämsta sidor. Andra hyllade bilderna som träffsäker samhällssatir. Klart är i alla fall att Martin Parr, med de här bilderna, etablerade sig som en förnyare av dokumentärfotografiet och som en av Europas mest betydelsefulla fotografer. I'm trying to sort of articulate my relationship to the world and the craziness that the world that we all live in, and express that through photography. Good. And I guess the other thing is I'm trying to create entertainment. You know, I want to make my pictures interesting, they're bright, they're colorful, they're garish, because, you know, it's entertainment with a serious message, if you want to find it. What are you, like, three criteria of doing that? We're completely surrounded by fabrication and propaganda, so the first thing to do is to puncture that and actually show things as you find them. So that would be the first criteria. Secondly, always get closer, because people always are far too far away, especially as most phones now have very wide-angle lens. And the third one I'd have to think of, actually, but I'd start out with those two. All right, good. Is two enough for you? Two is very good. Det är sent på säsongen, det är fortfarande hyfsat varmt, men det blåser av bara helvete. Det här blir svårt, för någon bild på spegelblankt hav lär det ju inte bli. Mitt uppdrag är att ta den upphöjda bilden av Rhodos. I min värld en förljugen bild, men översatt till reklamspråk, en bild som berättar om de positiva värdena och därmed döljer de negativa. Jag har bestämt träff med några som kan det här med att sälja resedrömmar. En art director och en fotograf från en känd resebyrå. De vet hur azurblått vatten ska se ut på bild och vad som kickar igång vår reslust. Det här är ju lite intressant. Ledord här. Ja.
Hjärta, värme, lekfullhet, spontanitet, avkoppling, gemenskap, upptäcka lust, äventyr och lugn. Det är ju liksom det jag ska ha i min bild till Henrik. Exakt. Vi har ju oftast en lista så här. Det här hotellet har de här usparna då, som man kallar det för. Och så försöker man liksom visa det i bild så. Uspar, vad betyder det? Unique selling point. Ja, exakt, det är det jag är ute efter. Jag behöver bra precis. Unique selling point så att Henrik bara måste åka till Rhodos. Just det. Hur mycket får man arrangera? Jag tänker att när jag ser de här bilderna själv så känner jag att så här ser det ju inte riktigt ut när jag är på semester. Det är oftast mer folk framförallt. Ja, alltså det måste ju vara trovärdigt och sanningsenligt. Men vi vill ju ändå, vi anstränger oss att skapa liksom fina bilder. Så. Det finns en grundtanke om att det ska vara en liksom lite drömsk känsla fast på riktigt samtidigt. Men det är ju fortfarande så att det är mycket man renodlar bilderna. Det är mycket... Ja, men det här är ju samma strand. Men man kan istället för att vända sig åt det här hållet där det är lite stökigare och så vänder man sig åt andra hållet och så ser det ut så där. Det är fortfarande samma strand. Det är ju inte så att vi ljuger, men vi bara väljer att vända oss åt det där hållet istället. Ja, men det får inte vara plottrigt och spretigt. Nej. Och motiven ska stå fram på rätt sätt. Och, det får ja, men inte man vara vill för... ju visa den här semesterkänslan på ett sätt som är tydligt. Ett angenämt jobb. Ja, det är roligt. Är det stressigt? Ja, ibland kan det ju vara det när det är 44 grader och går bära på det här. Det är inte alltid så roligt. Nej, nej. 44 minus, hur känner du det? Skulle jag inte utsätta mig för. Om man tänker sig att man får en fasad så, känning på den vita, att jag får ett djup. Det säger ju på något sätt inte så mycket... Vi säger lite privat, lite enskilt. Ja, i och för sig. Det är ju ashäftigt. Låna två stolar. Här? Ja. Och då man ska ställa dem så? Så? Nej, åt sådär, ja. En meter till nästan. Där. Topp! Jag känner att jag inte riktigt vet hur du har tänkt i den här bilden. Nej, jag har tänkt mig att man fick med lite av huset. Ja. Och så två stolar och sen att de sitter där. Sen kanske två skor som står parkerade vid stegen ner till havet. Så har du tänkt. Att man lägger ut den. Ja, nej. Det är klurigt. Det är en usp. Att det är en trappa så nära. Ja, just det. Att man det är en av de viktigaste faktiskt. Man kommer ner här till vattnet. Det är lite ryskt, men jag gillar den. Ja, det här är ju svårt. Men jag tiggde om det. Jag ska alltså ta baksidan av Rhodos. Vid första tanken så känns det ganska lätt. Jag menar, det är ju bara att ta glada, ironiska bilder på turister som super och skräpar ner. Men jag ska ta uppdraget på allvar och har bestämt träff med Rhodos enda pressfotograf, Mr. Argiris. Han har dokumenterat varenda lokalhändelse här på ön de senaste 30 åren. Är det någon som vet något om turistproblematiken här? Då måste det vara han. What would you say is the biggest problem with tourism in Rhodos? We have a lot of problems with the traffic at the summertime. We can't drive. Is that what you're saying? Yeah, of course you have to drive, but you have to drive carefully. All right. A lot of people getting rent a car and so they just driving. They don't remember that they are driving. They're relaxing a lot. They're still on vacation. Yeah, and they are on the vacation. How many deaths do you have in a month? In comparing the last month, we did have 12. 12? Yeah, a very serious number. That's 140,000 people here, so it's like that's four times as much as in Sweden. Yeah. Ja, då får min bild handla om trafik och jag får agera pressfotograf. Right. Sorry. No worry. Here we go. Det naturliga hade väl varit att fotografera en trafikolycka, men det är omöjligt. Vad ska jag hitta en sån på beställning? Dessutom är det ganska osmakligt. Vi bestämmer därför att Argiris får introducera mig till lite olika yrkesgrupper som kommer i kontakt med trafikolyckor. Alltså de som jobbar med Rhodos baksida. So this is the hospital. This is the hospital, yeah. This is the private hospital. It's a private hospital. Okay. Have you had anyone in your any friends or family that's been killed by in a car accident or a traffic accident? Badly, I have a lot of friends. Yeah? I have more than 3-4 friends that did die.
Henrik, how are you? George, yes. George, I just want to take a portrait of you. You look very good. What's the most common injury when it comes to traffic? It's especially the arms or the legs and the heads, of course, the heads, the neck. During the summer until now, it was about 2,500 cases. From when? From beginning of April. That's like 5 months? Well, 5 months, 6 months, yes. Like 500 accidents a month. Can I take your photo? Yes, of course. Good. So you worked for what, 20, 30 hours? In 1 hour, 24 hours. Okay. That's good. It's good. I like this. Just look into the ground and then slowly look back up at me. Good. Good. Thank you. You're very, very good. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Go to bed. Jag tror att det är det längst ner. Ja, jag tror det. Det såg ut så. Mina nyvunna vänner från resebyrån propsar på att jag även måste ta en interiörbild från ett hotellrum. För det verkar väldigt viktigt för folk att veta hur de ska bo när de är på semester. Stagead hemtrevlighet i perfekt ljus. Vi pratar alltså om en typisk mäklarbild. Oj, två skeptiska bitar jag väntar på. Jag provocerar och lägger in ett par gröna tofflor. Här har vederbörande tagit av sig de här. Och så där. Vad är det för människa vi skapar som bor här egentligen? Jag vet inte. Det är en sjuk människa, tänker jag. Ja, den stör. Jag tänker att man kan störa sig på en väska här plötsligt. Så. Tycker du själv att väggen ser rak ut? Nej, den gör väl inte det, men jag tycker den såg rak ut här. Den tippar lite. Ja, men det är jävligt lite. Ja, men det räcker. Är det så? Ja. Ja, jag tycker det ser bra ut. Nu får vi se på bilden. Vi ser på bilden. Och så, du kommer ju se, för du såg den direkt. Nu ska vi ta en bild. Titta, här blev det. Det ser väl rätt okej ut? Jag tycker det är jättebra. Gul bil. In Sweden you have a competition. You see a yellow car, you go gul bil. So now I'm in lead, 1 point. Okay, so I will have my eyes open now. I will kick your ass. You get to that, the inside. Gul bil, over there. Fuck. Hello, Henrik. Nick, nice to meet you. Det här är ju liksom inte den roliga biten av att åka på semester och åka dit och med grekisk snut. Så det är ju en baksida. That's good. No smile. Good. How long have you been a police? 12 years. 12 years? Yes. You're like 22. Yes. You started when you were 5. Thank you very much. You're welcome, sir. Oh. How do you find? Did we reach the goal? We get the picture. I think so. I think it was hard though because you can't get the action picture, so I had to do like portraits. But they were good, I think. Also, everyone was really nice and the very handsome doctors at the hospital. That's really great. Hey, good beat. 7-5, right? Okay. I give you the win. Yeah, congratulations. Nice one. Thank you. Damn. The truth is that my friends call me Falcon. I can see a lot of things when I'm driving. You should have told me that before, before I started the competition. What you do? Yeah. What you do?
Jag sitter och dricker drinkar, jag är färdig. Är du klar? Jag är klar. Det är ett väldigt lätt jobb där. Du kan ju inte fota det här hotellet. Varför inte det? Det här är ju ett fyrstjärnigt hotell, det är ju värsta lyxhotellet. Det var inte uppdraget. Ska du ändra reglerna nu? Nej, du ska följa reglerna. Du vet det hotellet borta vid vändplanen där, där bussarna är. Får du det? Det lilla hotellet? Ja, det ska du fota. Får jag drinka? Kom igen nu. Satans fula hus, det är det ju. Det känns ju som att han driver med mig. Det känns inte på allvar det här. Det är liksom tjocka ryssar som springer runt här. Jag kan bara få ironiska bilder. Det finns inget hav här. Hur ska jag kunna förföra Rhodos på den här platsen? Jag fattar. Henrik har utsatt mig för en kupp bara för att jag ska misslyckas med uppdraget. Men då kuppar jag tillbaka. Det får bli en pangbild i solnedgången på det första hotellet. Infinity pool och tomt på folk. Nu jävla ska det säljas. Ska man inte lägga något där på? Jag skulle lägga en sarong, den rosa sarongen på. Kan man lägga rosa sarong? Kan man lägga rosa sarongen på högra sätet? Nej. Jag tycker man ska flytta väskan lite så. Kan du vrida parasollet? Det är lite buckligt hitåt. Vår fotograf får dra nu. Jag måste se bilden. Kan du flytta sarongen? Har blåst ut. Jag kör med henne. Det här är ju snyggt. Det här blir ju estetiskt snyggt. Sen vet ju inte jag om Henrik tycker att det här säljer in för honom. Det är bra. Ja. Photographs and memories, Christmas cards you sent to me, all that I have are these to remember you. Memories that come at night, take me to another time, back to a happier day when I called you mine. Tjenare. Hej. Hej. Det är spännande. Ja, visst är det. Du, ditt uppdrag då var ju att åka till Rhodos. Ja. Och så skulle du ta en säljig bild på ett vanligt medelklasshotell som skulle få mig att bli intresserad av att åka dit. Det var liksom uppdraget. Ja. Jag tänkte lite slarvigt att det här är någonting som man river av ganska snabbt. Mm. Hur svårt kan det vara? Men faktum är att det tog väldigt lång tid. Och det var petigt med detaljer. Jag fotograferade ut ett rum bland annat på hotellet. Ja. Hur långt tog den där bilden att ta? Ja, den här tog vi höll på i flera timmar med den här bilden. Det är reklamvärlden. Man har inget annat på gång. Då kan man hålla på sig fyra timmar. Ja, men det grejen är så att när du jobbat så här med detaljerna, till slut så kan du hålla på. Man hittar nya saker hela tiden. Mm. Men jättetråkig bild. Men ändå rätt bra. Jo, men det känns säkert ju som att den skulle kunna komma in i en katalog. Jag hade aldrig sagt, den här har du tagit. Nej. Absolut, absolut. Nej, jag lägger den där. Mm. Sen så tyckte du att det var jätteroligt att skicka mig till ett annat hotell. Ja, som, eller bara som det var sagt från början. Jo, men det var ju liksom, det här är barnpoolen. Jag vet inte vad du tycker att jag ska sälja det här. Så jag fick ju använda det värden som fanns där. Mm. Då tog jag en bild på folket här istället. Ja, då tog jag den här bilden. Det här är faktiskt nöjd med på riktigt. Det oj, vad bra. Den där var jättefin. Det var världens mest osälja bild. Men, den här går inte att sälja hotellet på. Nej. Men det blev det. Du servade upp för ett skämt. Då drog jag direkt från uppdraget. Nej, men jag fattar det. Jag fattar det. Såklart. Men sen tog du en riktig bild då på... Ja, men sen tog jag en bild. Och jag tänkte så här, nu ska jag ta en bild då, där du kan tänka dig att sitta och... Ja, men här skulle jag kunna spendera några timmar. Mm. Men återigen så handlar det om en reklambild. Så den är inte... Nej, jag fattar. Den är inte, den kommer inte att förändra världen på något sätt. Ja, titta vad snygg. Det är gjort enligt resebolagets officiella look. Ja, de har någonting som de kallar för solglas.
Vad är det? Sunglass. Ja, det är en look. Ja, man tittar i det ska solglasögon. Kännas som att man tittar i solbrillor. Jaha, vad häftigt. Mm. Ja, men det är fint. Jag tycker du får godkänt för bilden, absolut. Du har ju också gjort något lite eget med den. Däremot så är jag väldigt osäker på, eftersom du valde ett helt eget hotell som var mycket finare än ett vanligt medelklasshotell. Så det, du får godkänt med en stor reservation för det. För hotellvalet? Hotellvalet, ja. Du tog det mysiga hotellet där du bodde, där det var finare. Ja, det är självklart. Du då? Du skulle ju få ta Rhodos baksida. Ja. Så fort vi hade kommit dit till hotellet, då ser jag en bild som jag tänker, det här är lite baksidan. Så den tar jag bara med mobilen. Och det var den här bilden. En väldigt tydlig sån här kontrastbild. Här ligger ett par från typ Värnamo och sover, och så är det en grekisk städ. Tänkte du nu tog den bilden, nu är jag klar. Hade du den tanken på genom huvudet? Nej, men det är, man visar liksom, ja, jag henne tänker, som städar. Vad kostar turismen? Ja. Och då tänker jag, det här är vad det kostar. Någon jävel måste stå och städa upp det. Ett städ. Arbetstillfälle kan man ju säga också. Ja, jag ser det som att det finns en möjlighet här. Folk får gå och jobba där för en slant. Va? Exakt. Ja, skitsamma. Men då träffar jag sen Argiris, som är då Rhodos Mr. Wolf, ja, kan man säga. Han är då journalist och pressfotograf. Och då frågar jag honom så här, vad är på riktigt då det största problemet som ni har på Rhodos? Och då sa han direkt, utan ens tänka en sekund, sa han, trafiken. Vi har jättemycket trafikolyckor. Så då åkte vi till sjukhuset. Och då visade sig att det fanns en läkare där som hade jobbat i 24 timmar, hade han jobbat på akuten. Han var helt slut. Och så tog han bild på honom. Så det här då blev, det här blev bilden. Jättefin. Av Rhodos baksida. Skitfin. Tack så mycket. Jättebra. Ja. Bra sätt att tolka baksidan på. Godkänt. Med beröm godkänt. Är det sant? Mm. Vad mysigt när det blir med beröm. Ja. Ja, men då... Toppen. Ja. Sätt upp de här. Tittar vi lite. But it's the best that I can do. My gift is my song, and this one's for you. You can tell everybody this is your song. You can tell everybody this is your song. Ja, den där är schysst. Om ni också har turistbilder med något kanske lite extra, så lägg upp dem på ett socialt media med hashtaggen alla är fotografer, så kommer självaste Johan Reborg och lilla jag att kommentera dem och skriva väldigt snälla och trevliga saker om dem.